Hej Sigurd, nu har du varit en teltskeiðið pivotabeller och Excel. Du får inte några broschyrer? Jag får inte öland broschyrer. Öland små tricks som hur man ska göra ting närmare. I helt det också också väl är det varje part men det är otroligt att man kan göra ting effektivare hvis man lär sig små ting som han kommer i. Vad för funktion har du arbetat någon eller vad arbetar du? Jag arbetar som rådgivare till kapitlet nu. Fulltid år så fulltid kapitlet och här brukar jag vi mist och jag var i Excel. Ja. Men du har lukat funnit några broschyrer här på som du kan. Öland kan man säga. Det är väl undervisa. Så jag hoppas du finner några vi du kan få. Det lyssnar du att ta till hemsidan. Ja. För jag får det ordet in. Ja, det upp. Det tycker jag som passar. Det har varit öland man fick öland vad vita. Ja. Är det skeiðið du kan anbefalla? Absolut. En kurs som öppnar Excel-ark och man ser man helt rätt. Om man då väl lite så alltid är att undervisningen här på är så lagt till rätta sig att all få några vi. Kan bättre för att lyssna mer vi men all få några vi. Tack för det och gott vikskifte. Finnas lätt.